Hej! Välkommen! Tack så fan! Gud vad roligt! Hej! Kristoffer! Första gången vi har fått besök av dig! Hej, vad fint du ser! Jag tror jag heter Lena bort. Du får sitta i gästfåtöljen. Tack! Jag kom bort till sängen. Vi har redan diskuterat lite ikväll, jag och Kristoffer. Vi sjöng ju en... Vill du sitta? Kom och sitta. Ja, jag vill jättegärna få sitta. Var kommer du ifrån? Jag kommer från överallt i Norrland typ, men... Kolla vem vi har som bär ut. Fattar du? I panik. Han är en av Sveriges största upphovsrättshavare. Han har skrivit låtar till... Johnny, en mäktig mediamogul. Det finns artiklar om honom i Dagens Media varje dag. De bär ut på en disk. Fantastiskt. Uh-huh. Mm. Så här kommer det alltid vara, du. Exakt. Tycker du att rummet är fint? Ja, det är jätte... Det är personligt inrätt för dig, ju. Ja. Varje gäst som kommer hit får en egen inredning. Mm. Nästa gång kommer det kanske bara vara helt rosa och vara... De skickade mejl frågor som var såhär, vilken typ av inredning gillar du? Men gud, det är nu man ska svara såhär, lite blandat, gammalt och nytt. Ja, eller hur? Loppisar och ändå design. Så jag visste, det var väldigt svårt. Jag älskar att blanda modern design. Exakt. Med vintage-reliker. Mm. Och något från mormors vind. Ja. Något blått, något grått, något lånat. Det såg jag idag när jag skulle hit. Jag bara... Jag gick och hamnade upp, ni vet vid Drottninggatan, vid punkshoppen. Jag hittade inte ett jävla skit. Jag bara, så stod jag så här, fuck you-mössa. Jag vill ha något blått, något lånat. Och så blev jag det här. Jag bara, jag vill ha något fint. Jättefin blev du. Superfin. Live-sändning. Jättefin. Kan vi inte ta ett foto på Jensen? Jo, jag tar ett foto, brassar ut. Kablar ut. Jag kommer ta en bild där man ser mig i bakgrunden. Kolla, är han igen. Limpan. Passa på att ta på honom. Vad menar du? Det är roliga med Limpan. Jag kommer ta på dig. Lina är också, vill också bli kallad för Limpan. Lina. Så. Är ni nöjd? Vad heter det? Johnny, den där maten. Ja. Var det gott? Det var det coolaste jag ätit i hela världen. Var det så? På riktigt. Nej, det var så alltså, bäst. Jag skulle säga att softshell-krabborna i salladsrätt. Ja, och det var så många roliga moment i det också. En krabba med skal i en fritering i en sallad i en... Ja. Det var en dröm alltså. Mm. Det lät lite så här överarbetat. Ja. Men när man fick in det i munnen så var det bara perfekt. Ja, bra. Men, ses. Jag måste kabla ut den här bilden, ni undrar om ni sitter med. Jo, men jag satt och kom till Norrland så skämdes jag för fan, för jag vet ju inte det. Det var någon som sa det. Var kommer du ifrån? En by som heter Vinden. Fast ja! Rättviseförmedlare, tätaste byn i Sverige. Är det sant? Fy fan, vad stolt lite jag tack vare några av medlemmarna i Deportis, tror jag. Indexator, en stor industri där. De gjorde jättebra genusarbete med fabriksarbetarna. För att Gud, vad grymt! De behövde kvinnor till fabrikerna så att de utbildade... I fabriksgänget. Hej, jag har besökt det. Ni har redan high-five. Ja, men vi gör inte med båda händerna. Jag går in på Wikipedia och kollar om det finns någon fakta om vinden. Nu blir det att det gör. Men jag är också, alltså mina föräldrar är från Skellefteå. Men jag är uppe, alltså min tonår från 10 till 17 är liksom, alltså de åren man, då har jag liksom levt där. Eller bodde jag där. Gillar du klungan? Ja. Och mammas nya kille. Ja. Jag tänkte vinden är med, tror jag, deras föreställning till häst genom Västerbotten. Vi ska fixa biljetter om ni kollar på det här så måste ni. Mm. Vad heter det? Just det. Vad heter du på Instagram? Jacqueline med 3 i det är felstavat. Inte. Jag ska det här fixar jag. I-A-Q-U-L-I-N. Vänta. Hur långt ifrån kusten är vi då? Kan vi vara en 7 mil kanske? Ja, okej. Okay. Just det. Det är liksom inåt, uppåt. Ja, just det. Från Skellefteå. Ja. Neråt, inåt från Skellefteå. Men från Umeå är det liksom lite uppåt. Ja, just det. 3 in. Mm. Är ett E på slutet. Mm. Så. Jacqueline. Vad heter det? Jag måste också vara där.
Vad heter det? Har du gjort några roliga gig på sistone? Du, ja, förlåt, du är ju sångerska. Det vet ju alla. Men om det finns, och min pappa kollar, han kanske inte har koll på det. Han är lite obildad. Mm. Jag sitter nu enbart och försöker kabla ut bilden på er här så att det inte ser ut som att du kommer hit och det enda vi gör är att twittra. Det är nu ska vi se så här. Får man ha skorna på eller ska jag ta Ja, vi tar det på överkastet. Det har ingen köpt ännu. Alltså, det här är inte du. Jag bara säger det. Men det vet du va? Nej, jag är inte på Twitter. Nej, okej. Vad har ni på Instagram? Eller Insta och Facebook. Jaha, okej. Förlåt. Och Body Contact. Vad är det? Jag skämtar! Är det sexa? Ja, nej. Nej, jag skämtar. Jag har twittrat rätt, så du kan bara... Instagrammat rätt. Ja, precis. Mm. Ja, men jag har inte Instagram på min dator. Jag måste ha min telefon. Exakt. Så hon är snitt. Kan du lägga min telefon? Om du nu har den ligger upp. Grazie. Grattis till fan världpremiär av... Nu ska vi se här. Ja, det är jättespännande. 5 timmar in i din talkshow. Har du gått 5 timmar? Ja. Jag har så jävla roligt. Jag glömmer bort lite att de filmar. Jag vet inte om det är väldigt dåligt. Det är jättedåligt att göra två saker samtidigt. Ja, det är problematiskt för han sitter med den här. Mm. Och så är jag så här, för han är kille. Ja, och man bara, och sen jag ville... Han bara, Ja, det är fan sant tyvärr. Va? Och nu har jag en... Nu lyssnar du inte ens på när jag kritiserar för att du är dålig på att göra 2 grejer. Är det en massageboll? Ja, det är det. Mm. Och det är också hennes login på... vad heter det? Det bara kom. Det kopplar inte till min värdegrund alls. Det bara var... Men... Mm. Vad heter det? Har du gjort några roliga spelningar? Nu är jag... Jag skulle du spelade på Obaren va någon gång. Vad skulle jag ha varit, men så var jag hemma och jag vet inte, det var sjukt, men det var någon av någon dum anledning som missade med folk som är där, så fantastiskt. Åh fan, vad kul. Mm. Nu heter jag jobbar ju på en kryssningsbåt i Norge. Okay. Som är Hurtigruten. Wow. Sen 6 år tillbaka. Så, ja, jag säsongar där och sen så gör jag musik liksom på hel. Jag skriver allting där, allt material och så. Det blir en jävligt skön kontrast till Stockholm. Men gud. Och så, men, och sen har jag tagit det ganska lugnt det här året och nu håller jag på att spela in ut. Sen är jag med i en pjäs som jag är kompositör för på Stadsteatern också. Är det sant? Som heter Välkommen till prekariatet. Men den har premiär om en månad, så vi repar nu och så håller jag på att spela in. Åh, jag har redan prestationssåg. Jag vill gå ut i det här rummet. Vi har inte gjort ett skit. Jag kräver att du är 50. Nej, 28. Min nya låt är inte ens aktuell längre. Liksom. När skrev du senast låt? När jag var 27 i januari. Eller jag skrev den idag innan jag kom hit. En halv. Har du inte haft tid? Hur får du ihop allt? Mm. Ja, det kommer liksom i vågor och sådär med inspiration. Jag vet. Så det kommer ibland massor med idéer. Och så jag jobbar ganska snabbt så. Men... Och sen när det är runt teman så tycker jag det är ganska enkelt. Eller jag hittar liksom en tematik eller en fras och så skriver jag runt det. Då, jag vet inte. Men det måste ändå kännas som att så här, man måste utgå från att man skulle vilja lyssna på det om man inte själv hade gjort det. Och då blir man ju själv. Så då sållar man ju ut och så bygger man vidare på vissa idéer. Men jag är ganska produktiv ändå när jag lever. Gud vad jag inte skulle klara av att göra något som jag... Eller bara nu när du sa det så tänkte jag så här, det är säkert så Kristoffer tänker också med ett skämt. Så är det ett skämt jag skulle garva oss på? Och så, typ matlagning skulle jag kunna säga. Är det här mat jag skulle käka? Ja, för fan. Men just när det kommit sånt där. Har du spelat musik så hela livet? Du har liksom... Nej, jag sjunger sen jag var liten och sen så är jag ganska kompromisslös och så... Märkte att jag inte så bra på att härma andra. Jag hade liksom en lite egen stil och så. Så fick jag stämmansknuten när jag var 20 också. Så jag tappade. Vad är det för någonting? När man blir total hes. Liksom. Oj, okej. Och så fick jag börja gå i tal till jag hade pratat fel hela livet. Så oj, och så. Hur är det? Hur är det fel? Men så är det tinnitus har vi i Norrland. Pratar du ljus? Ja, som fan. Men så fick jag gå i talterapi så förändras ju rösten. Den kom successivt tillbaka och det var då jag insåg när man har förlorat något att man, alltså så här, hur mycket det betyder. Och sen så insåg jag att jag vill inte vara beroende av någon annan för att kunna, för jag älskar att skriva också.
Och så jag bara, men jag lär mig spela gitarr. Då var jag 22, så jag bara, jag har ändå inte hållit på så himla länge att göra er. Sen var det skit från början, det tar ju ett tag innan man hittar sin stil också. Men kanske 5 år har jag. Men då slipper man kompromissa om man får göra, och ingen kan säga såhär, det är rätt och det är fel, för att det är ingen som kan veta. Det där tror jag också, för att det är något jag har jobbat med, projektet Skapelsen. Som ja, har, det är fantastiskt. Ja, som vi skriver om musikhistorien. Mm. Eftersom den som den nu befintliga är skriven av män, för män, om män, så vill vi komplettera den lite med en annan historia. Och då har jag fått läsa en massa forskning kring just det med musicerande och hur det funkar. Och då är det så, och jag försöker peta på dig så att du inte ska sluta lyssna bara för att du också twittrar. Jag twittrar inte. Men då har man kollat upp barn, tjejer som killar, de musicerar lika mycket, de håller på lika mycket med instrument och så. Men killar både uppmuntras av omgivningen och lär sig av sig själva att de ska välja instrument som låter mycket. Elgitarr. Ja, elgitarr, trummor och piano. Alltså, sång. Ja, men precis, det är mycket. Medan tjejer ska ta små instrument och kanske gärna sådana som överstämmer. Ja, men där det inte heller går att göra karriär. Alltså blockflöjten, alltså så den typen av instrument. Och redan där så säger man ganska tydligt vilka som både får ta utrymme och sen kanske just vilka som skulle kunna göra det här som en typ av försörjning. Och är man sen omgiven av musikpress och rockvideos och rockhistoria som ser ut på ett visst sätt och som säger att det här är autentisk musik, då är det klart att det är svårt att hitta lite motivation att fortsätta med det. Och jag tycker att en av de så här, de dörrarna som behöver öppnas för att man ska kunna förändra det, är just att folk hittar in i musiken på senare dagar. Mm. Att det inte behöver vara så när vi var 14 när vi skrev våra första 20 låtar och utan så här, nej, man kan förstå, man kan få vara 35. Ja. Ja, jag är ju 40. Ja, det är inte för sent. Men jag har ju sångdrömmar. Ja, men jag har det. Men våga, och framförallt då kan man tänka att så här, för just med tjejer, att om man tänker att en konsekvens av att ha börjat göra musik tidigt är att du kanske är i en fas när man bryr sig jättemycket om vad som är häftigt eller vad man säger, medans då när man är kanske 22 eller 40 så säger man bara, fast jag är ju den här. Ja. Att det blir lite mindre. Att man kan gå in med lite mer integritet. Ja, och kanske även i text. Man vet mer vad det handlar om. Och att det... Jag började på en öppen scen, förlåt, nu ska jag avbryta, men när jag flyttade till Stockholm, det var 2009, som ligger på Skånegatan, som heter Bara Vi. Just det. Och det liksom var varje måndag. Det var stället där. Ja, och så var jag där varje måndag och sen liksom fortsätta, även om det började gå bra liksom efter några år sådär. Och så märkte jag jävligt tydligt att det var bara jag och män. Alltså jag var den enda kvinnliga representant som var kontinuerlig. Och jag bara, jag tänker fan inte, jag kommer inte sluta gå hit för att det är liksom åtminstone, ja men 30, eller såhär 40-60. Alltså jag vägrar. Och så liksom barkade iväg. Och så fick, men jag gick dit. Sen till slut så gick det inte att driva det. Och så försökte jag kanske ta över det, men jag jobbar ju, jag är utomlands halvåret, så jag kanske inte gör det. Men då är det också så här att liksom det är som självklarhet att män har en sån, alltså det är så jävligt, det blir så tydligt, det var så jävla tydligt vecka efter vecka efter vecka. Och kvaliteten kunde variera, men det där självförtroendet fanns alltid där. Alltså rätten till luftutrymme. Och det betyder ju inte hos alla killar. Nej! Det vet du. Nu blev du helt plötsligt representant för alla män. Nej, jag behövde. Men det var ju en fantastisk plattform också. Alltså det var jätteuppmuntrande och det var hur jävla bra som helst. Jag jobbar ju med stand-up. Och det är ju... Då får man ju se det där. Hur länge har du gjort det? I 10 år. Du började med det sent. Ja, precis. Jo, eller hur? Ja, jag var ju 30 nu. Men där har jag ju sett många gånger killar som inte har fått ett enda skratt. Alltså, det går alldeles utmärkt att spela jättedålig gitarr, sjunga jättedåligt. Och sen går därifrån och säger, åh jag såg att det lös i deras ögon. Eller jag såg att de förstod mig. Men garvet är ändå ganska centralt. Det går inte att ljuga, det går inte att ljuga för sig själv. Om inte folk skrattar, då är man dålig. Slut! Det finns ingen diskussion. Om det är tyst och folk inte skrattar när du säger, jag ska inte. Jag tycker det är så modigt. Och ändå går man därifrån och high. Men jag har sett jättemånga killar som bara high five. Bara, fan vad det satt. Publiken dumma i huvudet, men fan vad du var bra. Och så är man överens om det och så är det sant liksom. Det tycker jag är ett intressant fenomen.
Han har bestämt sig för att vi är awesome. Du spelar ingen roll vad de andra tycker. Men det, jag tycker det är så jävla modigt, just det uttrycket också. För det är så direkt respons. Mm. Fattar inte, ja, hur pallar man med det? Alltså, det man... Nej, så tänker jag om musik också. Alltså det är ju att ha lite skämt. Ja, men det är... Skämt, där kan man alltid... Där skämtar man ju alltid. Alltså jag tänker att göra musik, det finns någonting... Det är inte på skämt. Nej. Det är på allvar. Nej, och att i det ligger det någonting som är så här... Ja, men du håller ju hjärtat i handen. Ja, liksom. Precis. Det, man måste inte göra det när man drar skämt. Man måste inte. Men nu vill jag se dig hålla hjärtat i handen. Ja, okej. Då ska ni föra, jag ska världspremiera en låt på din världspremiär. Okej. Okay. För att det ska vara Even Steven. Den heter Pure Fire och den handlar om inspiration, faktiskt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag undrar om jag ska sitta. Jag har lite dåligt. Det finns säkert någon vuxen som har en åsikt om det. Ja, just det. Är det där i fåtöljen? Blir det jättekonstigt? Det är mysigt att man är så nära. Det är så himla lyxigt. Jag kan inte stå på knä. Så. As if it's heaven crash down on me, I feel it's 27 when you dove in to me, and I do care. Yeah.
Ja, men du, det kändes inte. Fy fan, vad bra. Tack, som fan. Gud, vad bra det var. Känns det bra? Ja, så jävla bra. Tack. Det håller hjärtat i handen, det var det jag menade. Om vi jämför det där, men har ni tänkt på en knas och grej med taxibilar? Du vet, det där är fan. Det är fan att du hade du det där i det, alltså. Jävlar. Men alltså, att sitta så här 1 meter och 18 centimeter. Jag hoppas att det har stått in lite. När du sjunger så här, det är så jävla mäktigt, alltså. Är det? Ja, verkligen. Du är fantastisk. Nej, men tack, detsamma, båda två. Alltså jag har ju sett fram emot det här, alltså, bara för att få träffa er. Jag har ju följt er. Så det är jävligt stort. Det var en väldigt sexig låt också. Eller hur? Ja, väldigt. Ni är lite inne på sextema nu. Ja, men det är jag. Alltså, det är väldigt populärt. Alltid relevant. Ja. Det är populärt i musiken. Aldrig, det blir aldrig omodernt. Nej. Men att göra en sån här typ av så här, liksom, alltså så här, för gitarrlåt som är så här knullkåt. Det tycker jag ganska få människor lyckas med. Att det var väldigt. Alltså i produktionen så är det. Det var helt en fråga. Och på teatern, jag ska inleda teatern. Och då är den så här på tungt piano och så. För jag tycker inte riktigt att kanske att den gör sig på nylonsträng. Jag tycker det var hur vackert som helst. Det tyckte jag var rått och coolt. Men jag tänkte ändå att jag ska fråga hur du har tänkt produktionen. Och det gör väl att jag tänker att... Men lite så här hårt spelat... Piano. Ja, men det är också coolt. Jag får lyssna på det för att se vad jag får bestämma sen. Det är därför man aldrig får spela demos för mig. För jag tycker alltid när jag hört... Första varianten är bästa. Det tycker jag alltid också. För mycket, liksom, plocka bort. Ja, exakt. Tillbaka till det första. Och det är alltid det roaste, ärligaste också. Så det är för jävligt. Men finns det någon trend i musikbranschen? För jag skulle kunna tänka mig att nu när liksom produktionsmedlen till alla, man kan göra tv med mobilen och radioprogram med mobilen och sådär. Blir det liksom, läcker det ut mer och mer demosar som färdiga produkter, eller? Det kanske du kan bättre. Ja, det tycker jag är en av de största demokratiprocesserna som har skett i musikbranschen. Att när jag började så var det så här, har ni hört? Kristoffer Åström gjorde plattan själv, han var med en data! Ja, med Bonnier i en skog. Och för att annars var det så att du behövde en demo som var tillräckligt bra för att någon skulle åka lyssna på den, och sen så var det... Boka studio och grejer, vilket kostar en massa pengar, då behöver du ett bolag och mycket sånt där. Medan idag så kan du, och det är också något som är bra för kanske tjejer som vill göra musik, att det finns inte samma bandkultur där. Min snubba, jag var enda kille jag känner att spela ett band på ena, även utan att kunna bli ett instrument. Men för tjejer så är det lika givet. Men att då kan du faktiskt hemma med en dator, så länge man bara kommer över den första så här, teknikbarriären som man jävla satt där. Så kan man ju göra det, vilket betyder att på demosidan, jag får ju länkar skickade till mig ifrån artister som... Jag kan ju inte höra skillnad om det här är såhär... Överproducerat eller oproducerat. Ja, men exakt. Är det här för Karin Stefanis nya super, eller är det liksom någon som på demon sitter hemma med liksom... Och det är jag ju inte duktig... De som kan avgöra. Mm. Men det betyder att det finns oändliga möjligheter för folk utan budget och utan... folk i ryggen att göra musik som låter som de vill. Det är så skönt också, just med bra. Men fan, hur halkar du in på teaterna? Jag gjorde en intervju med Moa Svan i somras på en teater i Göteborg, eller Moa Svan med gäster. Och så hade hon, jag vet inte fan det var hon hade hört talas om, men så ville hon att jag skulle komma dit och så körde jag en låt där, så improviserade vi en låt tillsammans också, som vi gjorde. Jo. Det ska ni göra nu! Ja, det ska vi! Men, och det var jävligt kul, liksom. Det var ganska nytt, alltså det här forumet är ju också jättenytt, men då var det liksom kameror och en sittande publik och live och intervjusituationer. Jag är inte van vid heller, jag är liksom bara van att spela på krogen. Men det var skitkul, och så satt regissören, alltså Helena som gör den här Välkommen till prekariatet, i publiken, så fick jag ett mejl kanske 2 månader senare eller någonting. Hon bara, jag har lyssnat som fan på Spotify och jag älskar din musik, jag ska sätta upp en pjäs, vill du
kan vi använda så att det är bara mina låtar i hela. Fy fan vad kul. Låtar. Men du, har du liksom, har du för att du älskar att sjunga så det märks ju, tack. Men har du liksom ett allmänt uttrycksbehov? Har du behov av att berätta saker och skriva saker och så? Har du driv och... Ja. Ja. Så. Det är lite, men jag tror alla liksom kreativa människor. Ja. Det är nog samma sak fast man har olika kanaler. Att så här, det är så jävla tillfredsställande att skapa ordning i kaoset och skapa ett litet system. Alltså så här, ordna tankarna liksom i former. Ja. Det är helt, det är ju terapi. Ja. Liksom. Och en låt i ja. En form. Ja, och så är det ett avslutat kapitel. Om det är något skit så kan man gå vidare. Hej då liksom. Så kan man ju sjunga det, men... Men det är ändå, det, jag tror, en del av utvecklingsprocessen eller något sånt. Men ja, men jag, det är såklart, jag, och så är man exhibitionist också. det var fint formulerat. Mm. För jag tänkte på det här med låtskrivande, för jag, när jag skriver kolumner, så vad är det i det här? Men jag vill ju att så här, alla de här, så här stökiga grejerna runt om, som så här, det finns ju så här, de här sakerna hänger ihop. Mm. Och det här kan man ju göra något, och det här behöver folk få fatta. Och just att så, se låtskrivande som jag inte kan relatera till alls. Nej, jag fattar. Varför, hur kan någon så genialiskt sätta ihop ord på ett sätt som beskriver den här grejen? Men om man tänker det som drivet, mm. att så här, att ett kaos, mm. och sen så bara fan få ihop det och bara här är det. Och sen sätta punkt och bara, check. Jag, liksom. Jag har försökt skriva en låt en gång för att jag bara ville, jag tänkte liksom, fan men jag skriver ändå. Jag kan skriva en debattartikel. Mm. Jag vet hur den formen ser ut. Jag kan skriva skämt, det är jag bra på. Jag vet olika former av skämt sådär. Mm. Så tänkte jag, fan, tänk om jag skulle kunna skriva en låt. Och så tänkte jag, det måste ju finnas en form. Så jag tog, jag tror det var Om du lämnar mig nu, den här Miss Li och Lars Winnick-låten. Och så tänkte jag liksom, hur skulle jag göra om jag skulle lära mig spela gitarr? Ja, men då skulle jag ju lyssna på något och så skulle jag försöka ta ut det. Så gjorde jag också. Ja, okej. Okay. För jag tog texten, så tog jag liksom, så försökte jag identifiera versmåttet, att det ordet rimmar på det, okej. Okay, så då skulle jag skriva just mer. Just då är jag 10, och sen 5. Så satte jag här på sådär. Liksom. Men jag hade inget driv, att jag hade ju inte för alltid annars när jag skriver något så är det så här, vi måste få ordning på integrationen, och så börjar jag. Just det. Och så faller det ut i den där formen så som jag kan. Så kommer man på sig själv att man sitter så här för att man är jättekissnödig, men precis. Vill inte gå och kissa. Nej. För man måste få... Man måste bara. Mm. Men och för någon annan människa så är det ju liksom, jag är så arg på samhället, jag går och hämtar trumpeten och så bara, här kommer all min sorg, du vet, min frustration så här. Och för mig är det, jag skämtar ut min frustration liksom, sådär, men jag vet inte, jag tyckte det var så roligt. Jag vet det, och jag måste bara säga en sak om Moa Svan, jag såg hennes talkshow live en gång. Ja. Och då var Anna Blomberg där, vet du om det är Anna Blomberg? Hon är så imitatör. Hon gör typ lite Annie Lööf och Jimmy Åkesson. Hon och Gudrun Schyman. Just det. Ja. Och hon kom in så som Gudrun Schyman. Eller hon, nej, hon var där liksom. De bara intervjuade henne, men så började hon prata som Gudrun Schyman. Hon sa massor med roliga saker. Det svängde som fanns. Alla skrattade och skrattade och skrattade. Och det blev liksom, hon gick längre och längre och längre och härmade Gudrun Schyman. Och det här var liksom strax innan valet, så Schyman var het som fan. Och så helt plötsligt så hör man så här för publiken, jag sitter faktiskt här. Nej! Så du visste inte. Ja, det är klart Gudrun har varit där. Ja, och man har svann en talkshow i Lund liksom. Ja, ja, ja. Det var gud vad roligt. Så då blev hon uppgjord. Jag sitter faktiskt. Mona Sahlin var i den som jag var på också. Ja, okej. Okay. Ja, just det. Då vet jag mer hallå och hur trötten kom nu. Alltså. Vad heter det? Är det Bambi? Ja. Tack! Vad heter det? Tänker du spela brallorna av oss en gång till? Jag tror vi har hämtat oss nu. Jag tänkte om, just det här med när man förväntas vara en entertainer och så har jag skrivit en grej, eller jag tycker ofta man blir så här. Jag har skrivit en låt som heter Players, ni får tolka den själva då, men ja, men det går så här. Jag tycker den passar in i det här sammanhanget. Mom's car won and the knocks are be the air I breathe. I am yours truly, I'll be everything that you need. Call your name, let your heart sing, just let them know you're here. Leave your mark on.
Alla register, det är som ett sånt här sjuoktavigt skolpiano som bara spelar. Man ska inte med sångrösten kunna spela över 1,5 meter. Är det, eller hur, det är? Nej, ja, det är ju typ så. 3 oktaver. Ja, det är max. Ja, för det. Fan vad coolt. Wow, så jävla bra. Ja, helt fantastiskt. Players only love you when you're down. Ja. Och så ville man att den skulle gå till den där, vad heter det? Jag är inte din clown. Mm. Hur går den? Let them laugh all they want, I'm not your clown. Ja, det är jag. Vad handlar den om? Alltså lite när man typ, jag var jävligt förbannad, det är en ganska sårbar låt. Eller, jag liksom, när man känner att en människa typ, eller när man själv låter människor trampa på en. Eller när man är till för allmänt nöje typ. Att folk inte känner en substans på något vis. Och det är inget man måste bevisa. Men... Eller att folk... Nej, men de älskar när man är på toppen. Eller känner den när man är på toppen. Och älskar att se när man är nere. Den typen av människor är den skriven till. Liksom. Just det. Såna farliga jävlar. Mm. Så det är en ganska förbannad grej. Jag kan tänka en sån bit. Jag som är en clown kan ofta tänka den där... Men jag är också en clown. Ja, jo, men på sätt, man är ju liksom... Om man är så här artist, extrovert, så tror jag kanske att man ofta har den där... Så här, nu stoppar de pengar i... Du vet, vill ni se? Ska ni rycka i snöret? Så här, stoppa pengar i clownen. Dansa apa. Exakt. Mm, jag jobbar på en föreställning... En stand-up föreställning som heter just Kolla apan. Sant. Den heter det. Nu? Ja, jag skriver på den. Den vill jag se. Ja, det ska du få. Det tar lång tid innan. Du gör fantastiska grejer. Båda ni. När blir ditt klart? Ja. Det blir nog i slutet av februari. Premiär. Alltså 2016. Mm. Och var kan man höra dig om man vill höra mer? Spotify. Jag tänker tvinga dem att spela med. Jag tänker tvinga dem att spela tillsammans. Vill du sjunga något tillsammans då? Jag vågar nästan inte det, så jo. Måste tjata på mig. Villar du Bonnie Ved, det är den enda covern jag kan. Vilken då? Skinny Love. Oj. Kan du den? Nej. Annars så kan vi kanske... Jag är inte så trygg i mig själv. Jo. Men jag tycker att KBT är väldigt roligt. Jag tycker att det där är ett sätt att lite liksom. Fair enough. Du kan sjunga någonting då? Så kanske du kan tvinga säga till. Okej, vi har ett stick då som är jävligt bra. Eller? Så kan du bara lära oss lite. Så får hon lära oss. KBT. Men då kan vi köra från For the Love Lorn till den kärleksstörsta. Så finns det ett stick som går så här. Det kommer, om jag kör versen först så är det så här. A choir in my head. Jo. A choir in my head, a lover in my bed.
den. Men Acquire in my head, a lover in my bed. Och så är det samma sak. Acquire in my head, a lover in my bed. They don't understand. Ja, men det tror jag vi kan. Ska vi köra det? Ska jag köra versen innan? Du gör lite så här när vi ska vara med. Ja. Och sen första kan vi, men sen när det ändrar tonen lite, då får vi... Var det två stämmor, eller var det... Två varianter. Ja, precis. Ja, det första var bättre. Acquire in my head, lover in my bed. Ja, den första går långsamt. Acquire in my head. Det sjunger ju kör och allting. Men om jag kör från refrängen innan då, precis innan sticket, så är det 1, 2, 3. Pour me a drink, please, cause I... Inga problem. Men inuti så var jag som en liten skrämd hamster. Nej, jättebra. Jättebra. Wow. Alltså, jag måste säga att det är jävligt sen när jag blir sådär berörd som när du sjunger. Jag tycker det är sån jävla gåva. Jag hoppas verkligen att du tar den och bara stoppar in den i en megafon och kör ut över hela världen. För det är fan ingen liten grej det bara runt. Alltså, det är så jävla kul. Nej, men det där kan jag tycka att om man har en röst och ett uttryck som så här, där känslor... De kan komma ut på det sättet. Mm. Där jag kan känna jättemycket och det blir hur mycket jag skulle vilja. Det är av alla egenskaper, den absolut tjusigaste som finns, att kunna bara sjunga rakt ut. Och man känner att sitta så här och bara... Ja. Det, man kan inte ens bortförklara med att en jävla mikrofon i vägen eller att det är någon producent som har... Det är så där. Så du måste bara ut och sjunga för alla. Var kan man höra, sa vi? Man kan Spotify och vars fan är det? Soundcloud. Alla sådana, alla sådana sociala, liksom, om ni vet. Men, det är väl det. Då får de twittra ut länken från undertecken. Precis. Vad heter det? Får jag ta en bild med er? Ja! Du måste det. Du måste det. Fy fan vad det här var lyxigt. Ja, alltså jag vill bara stanna. Vacker sång på sig. Alltså, det här är fan, det finns typ inget jag tycker så mycket om som sånt här. Kolla, jag fick ett sms från... Jacqueline, kolla, jag fick ett sms från Thomas som jobbar med fältartisterna. Han vill att du skulle vara med där. Vad är det för något? Det är artister som jag har varit länge, som man sticker och underhåller såhär soldaterna i stan och i Kosovo. Ja, är det sant? Shit. Okej, kom nu med mig. Jag är dubbelhaken nu. Mm, måste titta på det högt här, Matt. Trannar vi. Ja, det är jättebra. Gud, vad vitt. Jag är så glad att jag har fått komma hit. Kan
fint också. Bilder. Kommer ni kunna sova gott och ha det bra? Alltså, jag kommer sova som en stock. Alltså underbart att träffa oss. Mm. Vi måste hålla kontakt. Ja men verkligen, nu har vi varandra på Instagram och allt sånt där. Tusen tack för besöket. Tack, det här var sån lyx. Vilken gåva. Tack så hemskt mycket. Tack ska ni ha. Fan vad grym. Jag kommer aldrig bli så modig att jag gör det nu precis. Nej, inte jag heller. Aldrig blir det. Men ni är supermodiga. Jag ser upp till er. Det här är en jävla... Men däremot så måste jag gå och kolla på födelsedagen. Ja. När har ni premiär? 24 april.